swamp, and they're number one person. Well, let me put it over there. Thank you.
tur hemma. Ja. Ja, hej då. Hör du det med svanen? Hör du med nu? Svanen har ungar. Svanen. Ja, jag tänkte att jag måste cykla ut och kolla. Jag tänkte att den har tre ungar som cyklar inte in här. Ja, det måste ha kommit till dem någon gång eller på morgonen. För de ser färska ut. Ja, just det, ja. Kom ut om du har tid. Kom ut om du har tid. Jaha, ja, ja. Ja, ja, vi kan göra det. Så bra. Ja, då, hej. Ja, just det, ja. Nej, jag är ensam. Ja. Ja, okej. Okay. Hej. Ja, hej.